Oj, oj, oj. Vad är någonting? Raven ska rida på Saga. Alltså det började med att han kysste Alva. Och nu Rafael, you dirty baby. Lille gubbe, ja, du tycker så mycket om henne. Nej, det Jesus, vilka lustar redan i den åldern. Ja, men det tyckte Saga var kul. Försiktigt, Nej, det är bäst jag sticker härifrån, det sa jag. Ja, she's mine. Nej, ska jag skicka till Anders. Så ska han få se. Det som började, verkade oskyldigt med Alva, men nu